Vad ska vi se? Då har vi en kullbroder till då. Ja. I gänget här. Fin. Ifall det blir några språkförbistringar och sånt när jag pratar så får du säga till. Ja, det ska gå bra. När man tittar på hunden från början så ger han ju ett väldigt livligt intryck och väldigt ljudlig och sådär. När du kommer fram och hälsar och sånt så tar besvarar han kontakten från testledaren. Precis som sina bröder så följer han med. Men engagerar sig inte i testledaren. Hanteringen så accepterar han hanteringen. De andra de stod stilla och accepterade hanteringen. Han for omkring och så. Men jag tar det som att han är lite ofos. Ja. Så det blir samma betyg på det, fast det är olika beteende. Ja. Sen kommer vi till gripandet och leken. Mm. Och han startar upp leken lite långsamt. Men han kommer igång och så börjar han leka. Och sen griper han lite mer tveksamt. Ja. Och med framtänderna då. Sen på kampen. Så det tog för lång tid innan han grep i föremålet. Mm. Så där har jag sagt att han inte griper. Ja. Sen har vi förföljandet. Så både första och andra tillfället springer han efter målinriktat ut mot bytena. Den ena gången så nosar han på föremålet. Den andra gången så griper han det och släpper det. Ja. Sen kommer vi till aktiviteten. Och där höll han på att chockera oss först. Mm, yeah. I en och en halv minut. Yeah, så bara lugn. Var helt lugn. Svensk lugn då. Yeah. Mm. Och, så blir lite roligare. Ja, sen blir lite roligare sen. Ja. Han hamnar på samma som sina bröder där på en fyra. Men det enda han gör det är skäller. Så han växlar liksom inte aktivitet. Det är inte det att han tar en pinne där och så skäller han lite grann och tar en pinne. Sånt. Han bara skäller. Sen kommer vi till avståndsleken. Och där tittar han ut mot figuranten så. Så tittar han lite grann på ett annat håll och sådär. Så han har kontroll men det förekommer lite avbrott där. Ingen hot, ingen aggression. Han går fram till figuranten själv där ute, men han har lite längre tid på sig att gå fram och lite lägre kroppsställning precis när han. Ja. Han griper inte tag i föremålet. Nej. Han blir aktiv med figuranten när den studsar omkring och sånt, så är han aktiv där ute. Och man kan inte säga att han leker, men han visar ett litet intresse mot figuranten där ute. Sen har vi overallen som far upp och där är han ju ett skolexempel på hur bra det kan vara. Han stannar till, hukar sig och sen så visar han inga hotbeteende och så går han fram direkt själv. Och visar väldigt stor orädsla i den situationen. Han har inte varit rädd så det är ingen kvarstående rädsla. Vid ett av tillfällena när han går förbi så tittar han till på overallen. Sen kommer vi till ljudet och där stannar han inte ens en gång utan han bara går, när skramlet kommer så bara går han rätt fram helt utan hjälp. Mm. Och han har inte varit rädd, det kan inte vara någon kvarstående rädsla. Vid ett tillfälle så tittar han upp mot ljudet. Och sen kommer vi till spökena här. Ja. Och finns ingen hot, ingen aggression i honom. Han har enstaka kontroller på spökena. Annars är han oengagerad. Mm. Det är inte det att han liksom han engagerar sig, liksom inte jobbar och skäller med dem. Han har inte kontroll på dem att han står och tittar. Ja, nu går du, nu går du, nu går du, nu går du. Att han kopplar bort dem. Han engagerar inte sig nej. I det. Nej, det var still just tänkt. Ja. Avståndsreglerar ingenting. Han är precis framför dig hela tiden. Och han har inga rädsla att han behöver avståndsreglera. Sen har vi nyfikenheten. Och där är han ju. Han har ju inte varit engagerad innan. Och han är inte speciellt nyfiken på dem heller. Nej. Så han lägger sig ner där vid. Och sen ligger han där och sen kan husa han fixa vad han vill där framme. Mm. Så han går inte fram inom tid där vi. Och sen när figuranterna tar kontakt med han så besvarar han kontakten där ute.
Sen det som är roligt att se också det är att på leken här vid så blir han ännu aktivare på leken efter testen än vad han blir innan testen. Mm. Och nu har han ett bättre gripande också. Ja. Så även om han inte griper med full mun och sånt så var det ändå ett bättre gripande. Och på skotten så visar han ingen berördhet utan han är skottfast. Så. Mm. Så det är bara att gratulera. Ja, tack. Han klarade det bättre än du trodde. Ja, han skallade faktiskt mindre än jag trodde. Så det var fint. Goddag, Jens. Goddag.